heter Eneida och jag kommer från Ljungby. Jag har studerat högskoleingenjör datateknik i 1,5 år. Jag har valt att läsa högskoleingenjör datateknik för att jag ville lära mig både om hårdvara och mjukvara. Jag heter Simon Bäcklund och jag kommer från Örebro. Jag läser högskoleingenjör inom datateknik. Det som fångade mitt intresse med den här utbildningen var att det var en väldigt bred utbildning. Man lär sig många olika tekniker inom datateknik och så får man välja vad man vill inrikta sig mot. Det som är extra intressant med mitt program är att man får lära sig hur saker fungerar. Om jag skulle beskriva Växjö med ett ord skulle det vara mysigt. Man kan göra allting här på campus. Man festar här, man går i skolan här, man handlar här, man klipper sig här. Ja. Är man i bubblan behöver man aldrig lämna bubblan helt enkelt. Det som fångade mitt intresse med utbildningen var att man får lära sig både om hårdvara och mjukvara och hur dessa samspelar. Mitt favoritställe här i Växjö är nere vid, i stan, nere vid sjön där. För det är väldigt vackert med 4 restauranger och ja, precis vid sjön. Att bo i Växjö är väldigt mysigt. Det finns alltid saker att göra. Ja, just nu läser jag en projektkurs i datateknik där vi får välja helt fritt vad vi vill göra för ett projekt. Och då har jag valt att göra ett projekt med en Raspberry Pi där vi spelar in som en övervakningskamera. Spelar in en liten filmsnutt och sen kan man komma åt den på en hemsida som ligger på internet. Då. Man ska söka det här programmet eftersom att det är en väldigt bred utbildning. Man lär sig väldigt mycket olika saker och man får sedan en bra grund för framtiden. Jag tycker att man ska söka till högskoleingenjör datateknik om man vill lära sig hur mjukvara och hårdvara fungerar.